börja fixa för mycket. Nu måste vi släppa in, hörni. Gör det! Släpp. Ja, släpp. Tack. Oj, håll i lite nu. Snälla. The chapel of ritual smells of dead humans. Live Night är en festival här på Rytmus som håller på i 2 dagar. Och där alla får sätta upp vad de vill egentligen. Mm. Lärarna har ju liksom hjälpt oss på traven, men det är framförallt vi som har skapat det liksom. Det är Earth & Fire, Timberlake, John Colin, svensk hiphop, everything, everything. Det är Opet, Forselius, det är Coldplay, det är Max Martin. Min uppgift i det hela är att få ljud till alla i hela aulan och organisera så att både mixen, alla instrument fungerar. Jag ska få ljudet att låta så fint som möjligt. Det räcker där. Perfekt, Sanna. Är det någon del som är lite frågetecken? Jag har varit mycket på den där på temat. Triondelen. Ja, du. Men alltså så här, jag tycker vi bejakar varandra så här tryck på scen att, ja. Så att det blir som ett så här så liksom så här när det sång så här, ifall det blir fel liksom då kör man bara efter hur det går som du, efter repa efter sången efter sången. Ja, liksom. Ja, precis. Det kan vara egenskrivet eller så kan det vara, ja men oftast är det cover på antingen artist eller band. Två dagar, 4 scener och över 60 akter. Det är sjukt nice. Ja, så mycket musik och konst. Jag tycker att det är fantastiskt att få gå runt och lyssna och få inspiration. Till mina föräldrar liksom buslyssnar och hejar och har kärnan. Så att även föräldrar lever upp och lever festivalliv här ikväll. Så väntar man såklart på att stå själv. Uppträda på Live Night nästa år, så det blir väldigt spännande. Det har varit 3 spännande år och lärorika år och man har ju utvecklats på flera olika plan. Det är vårt sista projekt liksom, så att det är verkligen ett avslut på allt, liksom hela gymnasietiden. Lite grann längs vägen är helt klart, men bara om man har kul.